Multifiant on creation. Nej men hej och välkomna till Basserits Skafferiet. Idag ska vi laga en klassisk smörgåstårta med tonfisk och mango och lite annat sånt smarrs. Vi behöver är lite avskalade rostmackor. Vårt första lager ska bestå av ett hopkok av banan, mango, avokado, ättiksgurka, vinäger och lakritspulver. Medan den göttar ihop sig så ska vi göra fisklagret bestående av tonfisk, sill, böklingpastej och lite smaksill. Och vi får inte glömma de två viktigaste ingredienserna. Fisksås och helt vanlig senap. Slutligen så ska vi göra det där vita knädet som man har runt omkring. Bestående av majonnäs, yoghurt, pepparrot, vitlökspulver och lite kaviar. Och blanda runt mycket. Då var allting färdigt till slut. Nu ska jag bara sätta ihop hela tingsten. Och dekorera med diverse mög. Varsågod gjorde allesammans. En mycket smarrig smörgåstårta. Hittar du det i soptunnan? Jag hatar verkligen smörgåstårta vanligtvis. Och hur kommer inte det här vara då? Inte ens den här vill liksom röra mig i maten. Nej! Vad är det för vitt kladd? Seriöst. Jag undrar om den här maten typ påverkar liksom så här olika biologiska saker i våra kroppar. Så typ om någon kommer inte kunna ha barnen någonting. Liksom, bass och sabbat allt. Det ser verkligen groteskt ut. Det är nu bara så saltat vatten. Nej, det är inte vatten, det är etika. Ja, rena sättet. Hugg in. Stå emot. Jag trodde det skulle vara mycket, mycket värre. As mycket senap, säkert Kolmans senapspulver. Det smakar i princip bara banan. Jag känner mig som en katt. Förstår på bara. Ja. Banansmak. Åh, nej, banan! Som jag visserligen gillar i mat, så det är inte farligt. Bananen gör så att det smakar fruktansvärt. Så jävla dåligt! Är det maten eller ordvitsan så får du gå åt det. Både och. Nej, åh! Ja, jag trodde det var just. Ja, jag älskar mitt liv. Så vet inte vad det här är för sås. Jag kan inte beskriva. Vad sa du? Jag blir nervös nu. Kom igen, så är det kul. Pressa upp dem, Mari. Typ som att man har lagt en smörgåstårta som smakar okej och bara, ah, det får ligga i soporna några veckor. Säkert så har jag gjort, bara för att släppa bryt på länge. Jag smakar asmycket banan i den här biten. Banan och sill, det är en underskattad kombo. Vilket är det som sötar från ett klök. Jag hade kunnat äta mer av det här. Du kan ta med det hemma nu. Alltså vi har så mycket över sen. Hur skulle den placera sig på topp 10? Topp 10 äckligaste. Ja, äckligaste klart. I samma fall ligger den rätt långt ner, typ 8 till 10. Alltså jag har ont i huvudet av bara doften.
Jag älskar smörgåstårta. Den här kommer att förstöra allt. Jag kommer aldrig att käka smörgåstårta efter det här igen. Det smakade rövbajs. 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 Det är den bästa sorten. Jag hade kunnat acceptera att detta var skolmat. Nu när jag säger att jag har käkat skolmat som varit mycket äckligare än det där. Ett potpourri av fantastiska smaker, va? Man. Per Moberg har varit stolt. Jag förstår inte varför jag tar av detta överhuvudtaget, men... Varför kom du hit överhuvudtaget då? Det är så här, gratis mat. Ja, gratis mat. Det är bara där. Oh, luktar som mammas. Det var då. Mammas. Varför blåser jag på den? Varför blåser jag på den? Du är helt blåst ju. Vilken kuling. Smakar typ lite som... Smakar som mormors. Ja, exakt. Jag kanske ätit asdåliga smörgåstårta. Majonnäs och denna. Rav! Det är så konstig konsistens typ. Det känns som att äta gegga bara. Jag behöver inte spä upp det för det ser redan ut som att varit nere i magen och vänt ändå så. Ha inne. Jag känner faktiskt ingen baransmak alls, så kanske minst det. Jag åt inte av skalet. Kanske du gör det? Ja, det kan man göra. Så att hans tunga gick sönder. Det var ju majonnästan gott. Skäms. Glömde jag ju tom allt på, det kanske smakar lite bättre. Majo, nej. Så man ju nästan kissar på så här. Då får vi skala ner på humorn här lite. Det luktar som en majonnäsa. Jag har något bita igen. Ni skulle lagt hela smörgåstårtan i en stor gelatinklump. Så blir den ändå med smörgåstårtan i mitten. Alltså, jag är van vid det här. Jag jobbar ju på att göra barnmat. Så. Jag tuggar sönder den här smörgåstårtan tills med borka. Tittare fixar så toppkommentaren är att ni vill äta en lastbil. Ska jag säga något kul? Ja. Två tomater kan vara väg. Skrubba rent tuggan. Ja. Det är det jag brukar göra. Jag är klar. Så ja. Helvete. Det var allt för idag. Nästa gång ska vi göra churrasco. Vi ses då. Och jag undrar var i helvete bananen var någonstans. Kom hit, kan du få banan? Det är lugnt. Jag har slutat.